Ja, Nisse, din tur nu. Jo, vi tar en varsin gång. Som är reflex. Nej, inte den här gången. Det är mycket roligare att stjäla en åtta i första. Eller hur? Jag såg ju den här reflexen. Va? Banana boy! Självklart! Han har tagit mitt citat i helvete! It's nice. Börjar redan äta. Ja, vi var lite hungrig. Lite, vi åt ju precis pizza. Eller ja, för drygt en timme sedan. Nej, jag har ju ingen banan på den. Sulan kommer att gå av en vacker dag. Tänk om det regnar den dagen då. Nej, vi kör ju på grabbar. Ja. Måste han komma och säga till eller? Jag vet inte. Ja, jag vågar fan inte ta. Ta risken. Nej. Where is he? Ta en banan nu. Ni kommer igång direkt. Ja, en banan. Ska jag ta en banan nu? En banan. En banan. En banana boy. Nej, men. Ska vi ta en banan? Ja, vi tar banan. Samma stavning, men olika. Vi får väl inte köra igång förrän han kommer. Säg till. Våga inte riskera det. Bara, är ute. Får vi börja lira? Nej, det är skabelt där. Vart är? Lagen som inte har kört något. Men med regeln. Jaha. Ja, ska vi gå in en kvart? Kan man inte dra efter att han har startat Jonas? Nej, men... Alla lagen det är de som ska spela nu, bland annat. Ja. Kör igång ni, så kommer de spelade. 10 minuter har gått. Det är risky att börja alltså. Kan vänta till en annan banan börjar. Ja, det kan du säga sen. De börjar först. Det var inte vi. Men de då? Per, spring och hämta oss. Fråga ifall vi får lira. Gå in och fråga ifall vi får lira. Va? Nej, det får ni inte. Om alla lag börjar köra. Om alla lag kör samtidigt. Ni följer reglerna. Vi följer bara reglerna. Han sa att vi inte fick börja innan han har sagt till. Han har sagt till. Kan inte någon av de andra gå ut och bara säga till då? Min sån här gick sönder direkt. Jag vänt. Ligger under hakan på dig. Den där. Va? Din klämma? Nej, den saken. Sån. Kragen? Nej, den som den sitter fast i. Den som tråden sitter fast i. Kragen gick sönder direkt. Ja, no. Ja. Hej.
Ja, exakt. Va? Ja, hej och välkomna till kvällens matchpass här. Det andra matchpasset för killarna och det fjärde matchpasset för dagen här. Det är intressant där. En lång dag har det varit. Jag hoppas ni har varit med oss hela dagen. Mycket bra curling. Och nu är det två vinnarlag. Vi ska se här. Sista passet. Det är Karlstad som vann ganska enkelt mot Skellefteå Melin. I en match där två av de tänkta slutspelslagen drabbade samman direkt. Och Karlstad springer nu i vägen. Och de möter då Seko Granit Gävle, Tim Gable Kyla. Som lite förvånande slog ut våra tillitslag från Sveg. Ja, slog ut och slog ut. De men han sa det klart och tydligt. Vi fick inte bara ut hans tillåtelse. Hade nog alla lagarna ute. Får vi bara lira? En tidig vinst. Jag hade själv svårt att tro att Granit skulle kunna besegra sig. Marginalen nära. Men det är klart de har lite nytt lag. Går som, sånt där. Ja, vad kan det vara? 60 kanske? Men uppgifterna säger också att Granit har spelat väldigt bra, så att det blir spännande att se. Ska de kunna skrälla även mot Karlstad? Karlstad måste gälla som stor favoriter ändå i den här matchen. Ja, det får väl säga va? Att visst är det så. Det är ju fyra matcher som spelas. Och förutom då huvudmatchen så har vi på bana B Sveg-Grängans mot Silverstenen. Vi har Skellefteå Melin mot Södertälje. Ligger här eller nära? Lite fabös mot Örnsköldsvik Noås. Ja, bra linje. Nej, topp 4. 10. Wow. Framför 10. Okej, Nisse. Nej, skott. Vi hör Gavle kylas myggor. Det beror på att de inte säger någonting där ute. 67 hade jag. Slå! Ja. Vi ser det är inte anpassat för vänsterränta. Jävla ja, Gavle Kyla här, de är ju nykomlingar i junior. Ja! 4-5 och laget är faktiskt yngre. Ja! Jag tyckte det kändes som en seger, men kom igen! Kom igen! Lagnamnet kommer från ett intressant samarbete med näringslivet. Gävle Energis satsning på fjällkyla kallas faktiskt Gavle Kyla. Nja, det är en intressant koppling mellan curling och kyla. Spela nära. Ja, vi ska ha en litet problem här med tekniken. Vi är strax tillbaks. Ja, spela 80 nu eller någonting sånt. Mark 68. Gavle Kyla missar första stenen. Ja! På väg att köla över här igen. Det är med två helmissar här. Fick jag bara. Kanske lite ska vi lägga ut den till eller? Första tv-sända matchen. Och Karlstad får då chansen att täcka de där stenarna in i bo. Han ligger! Sträck! Rent upp! Rent! Hake! Hake! Japp! Lägg en sträck! Hake! Lägg en sträck! Lägg en sträck! Är det bike? Ja, det är väl helt okej. Jag glider på lätt nu, grabbar. Oskar säger att det går lätt här nu. Ja, nu ska de inte missa dem med, va, Andreas? Nej, när ni säger hugg, då är det nära. Nej, det har ju curlat ganska mycket på inhanden där, så att dra emot! Det är ju ett kan vara lite ospelat och trögt så här i början. Det, även om Oskar säger det lätt, så är det först när det har spelats ett par stenar
Kom igen! Sen blir det snabbt uppspelat och glider på snabbt. Ja! Då byter de taktik i alla fall, Granit här, och försöker gå på frysning. Det är full sop hela vägen. Det är väl ganska tajt på den där gula i framkant. Dutta till den. Ner på 10. Ja, var jättefin fart där. Kallar över lite grann och sen blir det väldigt bra. Jag skulle fortfarande tro att Karlstad kommer spela slagning. Mm. Det här Karlstad-laget har ju haft en imponerande höst. De har vann väl i vann de i Mosippan i Karlstad? De vann i Mosippan. Kom tvåa i Karlstad, va? Ja. Eller vann de den också? Semin, kanske de åkte. Nej, jag tror att det var finalen. Ja, de har gått väldigt bra och leder Kjöli Thor än så länge. Gjorde en litet missöde i Härnösand Classic. De inte gick till slutspel, men ja, de här spåsgå långt i junior-SM, det här Karlstad-laget. Och så har vi då nykomlingarna här, Gavle Kyla. Är det enligt egna klubbledningen här för att lära. Det är nyttiga erfarenheter. De flesta yngre juniorer, 4 av 5 spelare i laget, är fortfarande det. De kommer ha nytta av att testa på att spela mot så här duktiga lag framöver. Verkligen, ja, det är roligt att se att det är så pass många lag här. Det är 11 pojklag, 12 flicklag. Håkan Sundström sa precis sen du var borta, Andreas. Det har inte varit så många flicklag sedan 80-talet. Ja, det är kul. Det är kul. Jag kan dock se en handfull pojklag som borde ha varit här också och samlat på sig rutin. Hårt! Inte bromsade slutet. Håll igång lite lätt då. Det är alltid häftigt att spela ett SM. Är det här Kjöli Thor du pratar om, Mattias? Det är alltså en rent. En deltävling alltså, där vinnaren kvalificerar sig för nordiska juniormästerskapen. Tillsammans med den som vinner junior-SM. Det är ganska vidöppet på pojksidan, för det har varit olika segrar i varenda tävling. På tjejsidan är det redan klart att Sundberg Hasselborg kommer att spela junior-NM. Ingen monstersving där! Detta är visserligen obekräftat, men enligt mina beräkningar ska det ligga till på det viset. Bra spelat, gubbar. Du är ju oraklet, Andreas, och jag litar helt och fullt på dig. Ja, det var Andreas! En tuff start för Granit. Dra emot! Oj. Det ligger 5 Karlstadstenar. De har spelat 5 stenar var. Det är väl ändå bra att de har sista sten här, får vi säga. De vill lägga. De förstår att de inte kan. Martinarna går ju på enda chansen att vinna, det är att spela dragspel. De kommer inte ha chans att takea bort Karlstad-laget. Ligger 5. Det har de full koll på. Synd att vi inte det har kan visserligen innebära att siffrorna drar iväg väldigt fort. Men ja, hellre ta chansen att kunna vinna. Snyggt. Tjusigt. Ja, inte dumt alls. Än att spela snålt och förlora hedersamt. Sitta han i hålet! Den är nästan bra att få med! Det är en väldigt bra sten av Martin Ölund. Det är ganska tajt att få tjapp förresten. Alldeles lätt för Karlstad att slå bort den där utan att riva någon i bakre. Kan ju sitta! Ja. Det kommer ju ligga med 3 eller 4 bättre då. Full sop. Risken är väl att han körlar över och går i egen. Idag han är förbi. Ja, det är strålande spelat och nu är det 6 Karlstadstenar i bo. 6 stenar i bo efter 6 spelade stenar. Va? Ser du? Är ofta på väg. Så är det. Njut och ligga. Och ha sista sten. Karlstad-killarna börjar drömma om en stulen 8. Det är lite farligt att börja tappa fokus.
Henke, skriv i protokollet. Ser ni jag försökte skriva mitt namn? Ja, jag tror det. Det var inte anpassat för vänsterhänta där. Ja. Stopp. Det borde. Aj, aj. Nej då. Det var ganska fina stenar att komma ner mot här nu. Ja. Faktiskt, Gavle Kylan skulle ju till och med kunna spela ner den här gula som ligger mitt i boet framkant här på gula fältet. Så man får väldigt många ryggar, men det här är inget dåligt alternativ som varje heller. Nej, gör de den här perfekt så ligger det lite lurigt för Karlstad att få bort den. Det räcker faktiskt att Karlstad gör en miss så kan det vara 2 poäng till Gävle. Helt osopad dock, hela vägen ner. Kan de få en bakom egen? Ja. Trycker, slår bort en. Det var i alla fall en sten borta ur spel. Ja, tyvärr. Det är ganska mycket att blicka på där. Bäst att rulla av egentligen. Ja. Spela med egen där. Den är ju rätt bra. Har ju Karlstad lite egna stenar i bakan som den här röda kan fastna. Risken är att den sitter där då. Eller att den fastnar där. Tycker spela enkelt bara borta. Spela säkert bara. Hoppas vi att den... Tror du om en normal? Här på analysen så tänker... Spela lite dryg. Lite dryg normal. Karlstad inte chansa svårt, någonting utan båda sina, då har vi, hade vi tänker bara sprätta bort den. Ja, lite dryg normal. 8,5. Om man tittar på lagen så här långt så de som ser ut mest som vinnare, det är ju faktiskt Karlstad. Det verkligen strålar ut av dem. De tycker om det här. Ja. Att vara här på IS och spela och de ädlaste medaljerna. Vi ska uppdatera lagnamn. Jag förstår inte riktigt. Ja, det är klart. Det är klart. Det var att det tog fel klubb förut. Vilken Henke? Röda! Ja. Det var den där då. Fjärde sten kanske. Bra sok, gammal. Fjärde sten ligger ändå. Ja, den är bättre. Det var bättre. Jag låg risigt på den. Kan bli svårt för granitlaget så att räkna in. Går ju att komma med mjuk sen. Ja, det är det som är så farligt att ha så många i bakkanten. Ja. Dags för Andreas Granbom, 17 år. Ja, verkligen inte att det blir 2 där. Så flera väldigt tjusiga stenar av Andreas i förra matchen. Ja! Kom igen! Ja! Nej. Osopan lite lopp. Lite översopad rullar ut som femte sten. Ja, vad tycker du? Sjätte sten. Ja, kanske det med sjunde sten. Ingenting de kommer ta någon poäng på. Det kunde bli riktigt bra. Går ju bara. Trycker vi den så har de får den. Kosta chansen att knacka in egen gul till en bättre skotte för att sätta mer press på granitlaget här ändå. Men det är klart. Han har ju... Ja, för ett ja. Men även fall vi trycker den. Den är inte så dum. Ja, kör den. Tror du? Så. Och vi har fått en ny Curling Maniac här. Egen, det är då han en dubbel och Lars, kan han få 2 poäng på det. Göran Lalla Persson här från Östersund. Ja. Som har valt att stötta Curling-kanalen. Han och många andra. 80. Är det som gör det möjligt för er där hemma att kunna titta på det här. Vi ser gärna att du är med och bidrar. Och... kan göra det genom att registrera som Curling Maniac och skänka 200 kronor för hela säsongen. Fart! Eller blir Curling Lunatic som 500 kronor. Då kommer du få lite prylar. Du kan läsa mer om det här på curlingkanalen.se. Vänta lite linje! Ni kanske var med förra passet. Och den är Kajsa. Var med och kommenterade. Jag gjorde ett fantastiskt jobb, Kajsa. Och hon gick ju direkt mot Curling Lunatic också. 3. Nej, det är en kvar. Ja, 3. Det var riktigt roligt. Kajsa är med i den stora Lunatic-familjen. Det var många som tyckte om och tittar. Vi har fått mejl här som var väldigt nöjda med Kajsas kommentering här. Och tycker det är roligt med kvinnliga kommentatorer. Det tycker vi också. Så vi hoppas få mer av Kajsa. Vi har, och hon har lovat att hon ska komma hjälpa till lite mer senare här under veckan. Mm.
Det ser vi verkligen fram emot, Kajs. Nej, det jättebra jobb. Han har stannat där i framkant, han inte kunde tjappa och ligga. Kör där! Var det fler från Sveg som varit curling lunatic under förra passet? Ja. Dubbel curling lunatic från Sveg också. Jag tror det var Leif Lindström och Alf Göransson. Ja. Alf, så vi har fyra lunatic från Sveg idag. Det är någonting att bräcka för dig där ute i curling Sverige. Då ska vi se, sista sten. Unga granitlaget under press. Nej. Helt osopat. Låd. Inte så hoppfullt. Det blir en stulen tvåa till Karlstad till slut i den här omgången. Det är så bra spel, Oskar. Bra. Försöker inte kanske ha alla år då. Ja, kan vi ta en snabb uppdatering från de andra banorna? Är det någonting som har hänt Andy, innan vi ser omgång två komma igång här? Inget speciellt, va? En poäng till Södertälje mot Skellefteå. Det är lite konstig omgång bara. Andra håller fortfarande på i första omgången. Topp fyra! Yep. Då vill Karlstad dra in den här stenen i bo. Vitt! Bakant vitt! Nej, ingenting. Jag lägger framför tid. Nej, bromsar. Lägg ner. Ja, kasta ut den lite, Nisse. Den är lite ute i sliden. Den var inte rolig att bedöma. Skålan har spelat. Bra, Nisse. Ja, bra. 56. Slå! Nej. Det är som du brukar. Eller vill du göra en guard där? Vi kör guarden! De lägger upp en corner guard. Det är väldigt aggressivt spelat. Men det är ingen tvekan om att Martin Ölund kommer att satsa en grym offensiv. Att ge chansen att slå en av Sveriges absolut största talanger någonsin. Oskar Eriksson, som alltså vann grundserien i elitserien som 12-åring, tror jag han var. Ut med den, Oskar. Det är lite lång den här. Hänger dock i bakkant. Är hon onödigt att lämna något? Då kommer Oskar smälla bort den där. Spela en åtta! Ja, Andreas, vad ser du chanserna eller möjligheterna att Granit skulle kunna vinna den här matchen? Näst inte obefintlig. Ja. Om jag ska vara ärlig så har väldigt svårt att tro att Karlstad ser så stabila ut. De har rutin. Bra. Och det syns tydligt att de har fokusen. De lallar inte på, utan de väljer kloka uppgifter här ändå. Slå! Nej, alltså, dessutom all heder till Granit för den match de gjorde förra, men det är som du säger att det här är snäppet för mycket för granitkillarna som är här för att se och lära. De gjorde en kanonmatch förra, så det är svårt att prestera det två gånger på rad. De inte riktigt har rutinen att vara ute. Det här laget spelar Team Gävle Kyla spelar division 3 hemma i Gävle-Dala-serien, och Oskar spelar ju division 1 i toppen där, så kommer de slåss om elitserieplatserna. Så det. De har lite svårt med slagningarna här. Här ska vi lägga den här kanske. Spela den. Jag vill Oskar att spela upp en gardering. Ja, sträcker bra. Lite har tagit en enpoängare mot Övik Noås i alla fall i den första omgången. Bort! Ja, ligger! Hake! Vänta linje! Hake, okej! Okay. Bara rent! Ja, hake! Hakesträck! Rent! Kom här nu! Ja! Har du gång! Förra spelpasset blev väldigt många ojämna matcher. Kör! Rent! Bra skjut, grabbar! Snyggt, Marcus! Härligt! Inte så jättemånga överraskningar där än så länge. Vad vill du göra? Plus inte riktigt har presterat vad vi hade förväntat oss av dem. Ja.
De har också mött två av de absolut bästa lagen. Det har de gjort, och frågan är väl nu har de en lång väg för att ha möjlighet att gå till slutspel. Försvara fjolårets guldpeng. Hit! Så ska matcherna gå deras väg. Det är två lag i varje grupp som går vidare till slutspelet. De sexlagsgrupperna. Så de har fortfarande tre matcher kvar där, men det är... Ja, det är inte kört än, men det är inte egna händer längre. Så länge du bara förlorar en match, då kan du alltid lösa det själv via särspel. Men om du förlorar två, då kommer du behöva hjälp från andra lag. Och visst är det väl så med två förluster i gruppspelet. Ja. Så får man nog räkna med att tåget har gått. En till då. Same, samma. Runt 90 då. Och den. Ja, ligger bite. Rent, rent. Bite. Bara rent då. Ja, vitt. Oh, ingenting då. Ja, frys. Kan frysa. Nej, det är ingen frys där. Det är halva in i blått. Kan dra ner till frys? Kunde gjort det. Jag stannade där. Ja, de är säkra killarna. Ja, nej, andra sten. Inga problem. Samtidigt så är det Sveg. Dubbel! Grängan så tagit en etta i första omgången mot Sala Holm. En jämn match på papper tycker jag. Holm imponerade väldigt i första matchen. Och också vunnit då en av stortävlingarna här i höst. Vad gjorde du där då? Vilket också Grängans har gjort. Mm. Som vann i Skellefteå. Ja, Sala har växt och växt på säsongen har gått här. Dubbel får vi se där. Du drog till på, den precis. Ja, bra försök där. Från var det? Marcus tror. Nej, det var det inte. Kan det vara Erik, tror jag. Det var Erik, va? Ja. Lillebror Ölund. Det är en jätteduktig pingisspelare. 13 år gammal. Gästriklass bästa pingislirare. En sten 13, framför 14, ungefär. Och 15-årsklassen faktiskt. Ja. 80 ungefär då. 80 då. Upp då! Oh. Oh. Och rent faller ett i då. Nej, låt den bara gå. Släpp den här uppe. Bakkant röd. Måste ligga kvar med en sten i bordet. Vi kan ha väldigt god kontroll på stenarna här. Nej! Var lite ute. Ja, det är bra. Ja. Ja. Ölen själv på väg ner. Det är svårt att bygga bo i denna omgången. Ja. Sopad. Har den nog inte riktigt linjen. Ja, träffar. Stanna kvar i bo. Tvingar i alla fall Karlstad att fortsätta slå. Han kan spela lite drygt. Okay. Bra spela. Ja, spela normal. Det blir bra. Okay. Karlstad ser vass ut. Lit såg väldigt vassa ut förra matchen. Grängans hade lite bekymmer. Hade lite, deras stenar gick inte i samma. Oh, vill att de lyckas förstå hur deras släpp rent fungerar på den här isen. Bra, Henke. Bra. Det är ju väldigt många duktiga spelare i det laget. Trots förlusten mot Lit så måste de räknas med chans. Ja.
Nice! Kan ju mata ner sladden. Ja. Fick han något? Ja, oj, oj, har den varit upp? Ja, jag hade gjort det. Men har väl åkt ur. Mm. Jag vill klia sig lite i huvudet och fundera på hur ska vi få till några poäng i den omgången. Det känns väl tryggt det här. Ja. Det ser inte så lätt ut. I bästa fall kan man rädda undan en poängare. Sen går på skäla i nästa omgång. Aj, bra spel. Sitter den där ute på kanten också. Ja, stannar tyvärr som tredje sten då. Tror ändå att Oskar kommer att slå bort den där. Bra, okej. Ja, han vill inte lämna någonting. Spela lite Vicky in eller chapp. Som sagt, förut, de här killarna är med för att se och lära. Granito. Och deras mål den här säsongen är toppmedalj vid yngre år SM. Som går i Härnösand här i början på mars. Samtidigt som junior-VM kommer spelas i Östersund. Och vi har precis fått se maskoten här för junior-VM. Birger har haft en liten uppvisning här för första gången. Det var roligt att se. Han verkar vara en väldigt trevlig och vänlig kille. Han ska ni inte missa. Ah, bra. Det var i Härnösand. I Härnösand. I Östersund. Nice fiffel på den mannen. Dra hit då! Det var en invigning. När Birger satte sten. Det var en sån här. Vi har ju sett bättre stenar den här helgen, får vi säga. Ja, han har lite problem med farten, Birger. Han var väldigt hög tyngdpunkt. Han kom inte riktigt ner i sliden. Nej, stenen stannade eller gick över sidlinjen strax efter första hopp. Men han var glad ändå. Ja. Ska vi se Andreas här? Ja, kom igen! Andreas Granbom. Wow, titta upp, titta upp. Han sett han på länge nu. Tycker du måste spela golf på somnarna i Älvkarleby golfgrupp. Annars studerar han på elprogrammet. Oh! Överraskande trea i figur-KM förra veckan. Ser rapporterna från Gävle. Lite lång sopa egentligen igenom den här killarna. Stanna andra sten och det gör en block. Oskar inte törs lämna den och då kommer han få chans att dra en gång till. Och då finns det ju hopp om att ta den där ettan. Mm. Oh, nej. Ja, det gäller att träffa fyrfoten sen bara så. Ja, det kan vara en fördel att få göra en dragning alldeles precis. Wow. Oskar är ju inte lastgammal han heller. Han går första året på gymnasiet. Är så rutinerad. Oj. Så man kan lätt tro att han är mycket äldre. Dra Andreas! På curlingbanan i många år. Och varit med i eliten i många år framförallt. Då ska vi se Andreas. Det gäller det. Ska ni ha någon chans så måste du lägga in den här. Ja, bra grabbar. Håller väl igång. Mm. Jag tror Andreas sätter dit den här. Det var en lite ute. Release it. Och den gled utåt ändå. Yeah. Release me. Huh? Kom igen! Börja direkt. Kan vara lite eldat spår nu så då ska nog vara försiktiga med sopningen. Ja, det är inte löst, det kan man säga direkt. Minst en etta i alla fall. Den stannar. Nej, den räckte. Jag gjorde den där på gränsen. Jag tror den räcker. Vi kommer en lite snedvinkel härifrån. Ser inte precis. Bra skötta soparna som törs släppa upp den i tidigt skede för att den ska hinna bromsa in. Ja, jag säger mätningen. Oskar blir mätning. Den ser ju röd ut, men nu sitter kameran lite bakom bo så man kan luras lite av vinkeln. Det är nog, det ser ut som röd från våran vinkel, men det är ju en liten fördel röd den vinkel vi sitter. Det känns som det kan vara väldigt jämnt. Skellefteå har repat mod i andra omgången, tagit en 3 mot Södertälje. Leder för 3-1. Man kan ju inte fylla riktigt fullt den här. Va?
borde kunna komma på något bättre. Överdomare Mats Olofsson på väg in. Nu ska vi se om man skjuts nog och inte ställa sig i vägen. För vi kan skjutsika lite med kameran. Ställa sig i vägen för publiken. Nej, bra grabbar. Vi gnuggar väl på efter det här också. Även om vi skärligt eller inte. Det är en väldigt fin bild. Mm. Vi ser om man brukar köra in huvudet för att inte vi ska få titta. Idag bjuder han på sig. Nej, låg med sex stenar efter Henrik. Någon skulle möta. Det är inte så vanligt. Man ser det är en rutinerad domare som gör sådär. Då ska vi se. Hon är lika snäll på den här sten. Det var solklar röd poäng. Men det såg ut som det var ganska jämnt ändå. Ja, jag vet inte vad du... Då såg du mäta vad han rörde sig eller? Nej, den rörde sig inte. Ja. Det var nära. Ja, kanske jag skulle tagit lite mer på sopen då. Ja. En poäng, fin dragning. Jag tyckte det var väldigt bra skött av sopan. Det är lätt att bli lite nervös där. Förstå att matchen gått pipan om den är för kort och råkar sopa igenom. Men de var iskalla, släppte upp den och reducerar till 2-1. Och då hänger ju Gävle kvar i matchen. En eloge till Simon. Nej, inte Simon. Erik och Marcus som spelar etta och tvåa. Och sköter sopningen på backhandstenarna. Sorry, sorry. Ja, kom igen! Här som spelar etta. Kom igen! Nej, det är Marcus som spelar etta. Kom igen! Marcus spelar etta, ja precis det. Kom igen! Han är på sopa stjärna också. Bra sopat killar. Bra Marcus. Han är ju väldigt intresserad av natur. Framkant rör vitt. Ska söka in på Naturbruksgymnasiet i Älvdalen. Prata lite med innan matchen. Vi fick läsa på lite om jävelkillarna här, för vi hade inte riktigt koll på dem. De har inte varit ute och tävlat lika mycket genom i alla fall. Andra. Ja, då hade jag rätt då. Nej, inte gå på något. Ja, plötsligt så kan vi med detalj om dem. Det ut att den här är vår. Om ska varandra. Ja, just. Bromsade den eller? Nej, snarare la på den. Nej, den är lite hård. Han kanske hänger till Nej. Det är inte så dumt att hänga där bak ändå. Nej, bra lite. Hellre långt ner i bakkanten alldeles bakom 10. Hon bromsar rätt fint där. Ja, det är roligt att se ändå jävla killarna gå på här. Kanske kan ta och söka du Mattias och se om vi har fått någon ny linjack eller så. Tittade just precis och då var det våran senaste Lalla som låg. Jag ska titta igen här. Det kan ha hänt någonting. Kom igen! Det är Lars Göran Lalla Persson som du pratar om precis som den sista curling maniac. Så vi väntar på nästa här. Vem ska bli först i det här passet? För Lalla kom väl föregående pass va Andreas? Ja, han kom faktiskt här alldeles första omgången. Okej, just. Fin fart. Får inte riktigt linjen på den där och ligger ju vidöppen då för halsta killarna. Ja, annars har vi de här gamla. Marie som är med i näck under året och Kurt Zetterqvist från Karlstad som ger sitt Karlstad-lag Karma här. Det har vi med från Karlstad, domäjarna. Där kommer den oväntade miss från Karlstad-laget. Vad är det du brukar kalla dem där? Missarna. Hit Erik! Oprovocerade. Oprovocerade, ja. Ja, vad sa du? Karlstad gjorde ett starkt med i näck och lunatiksfest, är det? Ja, det är det. Brukar ofta vara väldigt aktiva i chatten också. Ja! Kom igen! Och på bana E. Vänta lite till vi har sett den här stenen. Fina farter. Ja, jättefina farter. Erik. Bra. Ganska bra böj i slutet men den ligger ganska öppen fortfarande. Lämnar de inte annat dubben då får Karlstad. Gör de den här dubben också så kommer den ju stanna bakom Centergarden. Så det är ganska bra läge. Ja, lite fabösarna har utökat sin ledning mot Övik Noås med 3-0 efter 2 spelomgångar. Så
en match som på pappret lite bör vinna. Järnet! Precis, ah, oh. Men ser ni samma glugg igen? Ja. Det var väldigt förvånande. Asin. Här! Var Marcus? Vem är? Nej, det var Marcus. Var Marcus, ja. Ja, men jag tror det var Nils som missade förra gången. Just det. Det kanske är lite lurigt läge där. Vi kanske trodde, tog för givet att det var Granit som var lite nervös när de missade. Men det kan ju ha uppstått något litet lurigt spår där. Vet ju att det curlar väldigt, väldigt mycket på in här neråt. Det har vi sett i de andra matcherna. Bra. Bra, Erik! Ja, det är snyggt. Nu pressar de på lite här. Ja. Fyra röda stöna i spel, ingen gul, va? Det hade vi inte kunnat trott. Nej, en strålande garden. Där ligger ju jättefint. Roligt. Det är kul att se hur Oskar tänker hantera det här. Ja, ska vi spela en tia då? Han blir inte girig utan ta skotten. Jag tycker det är klokt. Klokt val här. Oskar som har duktiga bröder också. Anders som spelar etta i EM-laget. Ja, drygt färg! Nu är det Henrik. Drygt färg! Nej, det är ju fortfarande. Ingenting. Marcus. Ja, kommer att slå bort den. Rulla ut lite. Sten, men vickar väl lite utåt kanten. Stanna kvar i bo. Ska vi se om de vågar komma runt här igen nu då? Ja, det tycker jag är moget spelat. Martin är lite mer defensiv idag, så det är Anders här som ändå vill prova att gå på. Andreas, ja. Ja, jag tyckte om Andreas tanke där då, men Martin ville väl safea lite. Ja. Han har inte varit feg förut direkt här. Nej, så nej, att, låter det. Ja. En annan slagning. Det är såklart vi gör. Det är såklart vi gör. Annars är det ju ett ypperligt läge för dem här nu faktiskt då. Mm. Nej, vi ska slå. Så, fick lite obalans i sliden där. Vi har väl träff, men frågan är om man inte rullar av. Jo. Ligger fortfarande med två. Antingen så smäller vi. Ja, det är mitt. Den där. Eller så går vi runt där. Kommer vara lite gömda så är den ju. Ja. Det ganska öppna. Skjuta ner den på en dubbel där. Ja. Kör den. Mera clearing då, Inke. Så marginalen är yttersidan. Jag tycker att han kunde gå prova och gå på centern här och ska lite förvånad över det. Det är bättre att göra den. Faktiskt. Men att du bara rullar in lite så. Ja. Jag måste säga, jag tycker ändå att han gör sin som liksom ingen anledning att kliva på. Jag tycker inte det är ett bra läge att jobba på poäng i det här, utan de kommer få bättre. Nej, läge. Inte jobba på en, ta bort centern. Jaha. Ja, det har jag. Ja. Ja. Ska vi se, Henke, här har han alltså curlat väldigt mycket på den här handen på tejpen. Han har curlat över fyra stenar. Men här sätter ju Henke ner en tjuvhåll på att göra dubben i bo. Men flyttar ändå bort från den kritiska fyrfoten. Och, ja, det är ju ett jättebra försök, men alltså, resultatet blir egentligen inte så himla bra. För nu får ju, nu tar ju Granit chansen att runda här och lägger dem dit den. Så blir det bra. Nu tror jag de är ute och cyklar på isen här, för jag tror att det är ett ganska rakt spår, så den här kommer nog vara vidöppen. Ja. Om de inte har något lurigt släpp vi kanske inte har koll på. Kan ju påverka. Det gäller mycket att köra med hur man släpper stenen. De är på den här direkt på sopen, och det är väl antagligen farten att sopa för här nu. Vi ser den får ingen linje alls, den ligger långt, långt från garden, och det finns ingen idé att ta in den här i bo en gång. Jag hänger upp den här på raggen lite, släppa den nu bara. Det gör de. Ja, inte, ja. Dumt, inte dumt det där ändå. Den går att jobba på. Nej, det är riktigt på. Vad vi ska göra. Men nu kommer nog en dragning från Oskar, det skulle jag tro. Ja, nu tror jag han ska ändå vara gå in den här, eller? Kliva på. Nej, vi kan göra det och spela något sånt här och ligga andra sten där, men svårt att spela vickan här också. Ja, vi har ju rätt mycket att vicka på. Tycker det. Dra en, eller?
Ett bra läge att dra här. Skulle man vara lite hård och styra in och... Ja, de har inte så mycket att förlora längre, det kommer. Jag tycker även Oskar tar alldeles för mycket is. Nu minskar han dock lite. Ja, det känns ganska bra, men det är nog för att spela med lite stöd av den röda där. Ja, jag tror inte den går fri. Det har gått väldigt rakt, fast ännu rakare lite längre in i banan. Den andra sidan har vi suttit och sett några matcher här nu. Ska se. Har ingen linje. Ner på yttersidan den här då. Den är till och med på utsidan röd. Skulle ha massor. Nu är de väl uppe chapp nästan. Nej, ingenting. Nej. Ja, det är otroligt känsligt där alltså. Aldrig. Ja, det är en fin framknack för Gavle Kyla. Gott! Nej, det där... Skulle ha ingenting. Nej, det där borde de ha betat lite bättre. Ja, sådana där marginaler får man mycket, faktiskt inte ha. Väldigt mycket skill. Det är eller? Faktiskt en katastrof. Det kändes inte som det var så jättemycket. Men det nej, det är som ingen curl där. Man måste våga bara läppan rakt in. Då ska vi se. En granithugger. Andreas. Ja, det här är en kille med känsla. Så jag tvivlar inte på att han kommer lägga rätt fart. Men även att de inte lär sig av isen. För den är jättelångt ut även den här. Men hård! På poängen ja. Ja. Det här är det man bra. Gå direkt på den. Lite orutinerat om inte riktigt bara, men sarg är bara. Ja. Risken är att det börjar komma när han väl får tag. Det är vad som händer också, men... ja. Miss på miss på miss på miss på samma ställe. Den kan man köra normal take också så här. Det är inte spelare missar utan man tar för mycket is bägge lagen här. Nu har vi spelat en Oskar har lite klart, bättre en clearing koll. Och bara sätta den i hålet. Och minska lite. Ja. Är lite dämpad. Jag tror det här är för mycket det också. Bra. Ja. Ja, det är väldigt släppkänsligt här också. Man får inte. Nej, men nu jag ska spela en dämpad slagning. Spela knappt normal. Ja. Jag tror lite dämpad. 9,5. Vi får se. Han lägger ut den. Ja! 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 Han kommer det. Ja! Ja, jag tar kö. Ja! Ja! Ingen vik, Nisse! Nej! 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 Ja, det är snyggt spelat. Spelat. Mycket bra spelat av Oskar Eriksson där. Ja. Ja, han var mjuk och fin i släppet och då kom det ligger på insidan oro. Vad vill du göra? Jag blev rädd när han inte reagerade först när jag skrek. Ja, han spelar en väldigt fin känsla, Oskar. Det är otroligt skoj och inspirerande att se han spela. Det är man ska vara med. Och med det självförtroende han utstrålar dessutom. Eller? Ja, nu är det klar fördel. Karlsten den här gången igen. Eller så går du ner. Lägg dig här. Ja, det tycker jag om Martin. Det är ingen dum sten alls. Så får hon bara en etta. Smart tänkt Martin. Det får vi nämligen. Helt bra. Rätt. Mycket som helst. Nej, inte mycket som helst. Kom igen då! Bling, bling, blong, blong. Och de har ju faktiskt pressat granit den här omgången. Pressat på Karlstad rejält. Det är ju först här sista sten från Karlstad. De kan reda upp det här. De har ju synd att Andreas missade sin förra. Det har varit gyllene läge och lägga igen hela bordet. Men hade för mycket is. Skellefteå stulen en poäng upp till 4-1. Och sen tror jag Silverstenen har tågat ifrån Grängan. Som återigen är i stora bekymmer. Stulen trea. Nej! Det är så att det är... En stulen trea. Vi ser 4-0. Ja, det där täpper ju den där gluggan. Och lämnar då en dragning. Ganska enkel. Inpå foten. För en 4-1-ledning för Karlstad. Ah, skicka på en pärla. Men du Andreas, jag skulle vilja säga att det är så att det är Grängan som har gult. Det är Grängan som har dragit ifrån Sala. Jo,
Ja, det är på sidan håll. Knacken kanske enklast på det raka stället. Det är Sala bekymmer, då ber jag om ursäkt för... Tror ni är för jag är lite förvirrad, vi är inne på fjärde matchpasset här nu. Så att, ska in hela på vitt nästan. Lägg, ja. Jag blir lite trött. Jag tycker Sala såg så glad ut så jag tänkte... Ja, de tycker det är bra att bara ligga under fyra. Fars! Ingenting fallande långt. Och nu är Affe ute. Helt eran, lägg han 10. Helt eran. Och hjälper sitt grängas. 10. Bara fart. Lägg han på 10, grabbar. Halva in på vitt. Åh. Oh. Ja, det är tjusigt spelat. Bra, Oskar. Ja. Två poängare till Karlstad som... Två. Sakta men säkert äter upp granitpojkarna. Ja, bra spelat, grabbar. Ja, det här Karlstad laget kommer att gå långt. Vi får långt. Börja spela med första stenen. Nej, tävlingen. Nej. Jag tror det. 4-1 efter tredje omgångar. Nej, vi spelar ju lite bättre den omgången. Ja, vi. Lite. Ja, lägg han topp 4, Nisse. Ja. Ja. Risig omgång och få två i. Ja. Nej. För jag såg inte Oskar behöver sätta sina två perfekt bara för att det ska rädda omgången. Sari. Bakan trött. Nisse Karlsson. Yes. Lite slarvigt satt. Men Nisse. På bannor. Ja, hänger på blått. Kanske. Ja. Jag tycker det är rätt. Man ska inte släppa en 4-1 mot ett lag som man tycker man ska slå. Det är inte en ursäkt för att hafsa iväg någon sten. Det är där vi behöver stenarna. En till. Ja, den var lite okay, för lång Nisse. Den där. Marcus Sandqvist, etta i Gavlekyla. Spelar upp en corner. Väljer att dra cornergardarna utifrån. Ja, det är lite intressant faktiskt. Det är inte så dumt tänkt i denna hallen faktiskt. För att, en ganska tydlig tendens här att curlar mer utifrån och in när man kommer lite längre ut i båt. Det kan man få nytta av att ha koll på. Ja, ligger det. Fart! Halva fin fot eller hela. Helt innan. Lägg topp 4. Topp 4. Ja, det är den. Topp 4. Ja, det är Nisse som är. Han drar den långt. Ja, det är okej Nisse. Ha bättre på den här. Bättre fart på den på Nisse. Jag lägger den på T-linjen. Vill du dra eller slå? Jag fick inte stopp på tidtagare ut. Det var uppe i 40 någonting där. Dra en bra kompon eller så. Jag kan tycka att det kan vara okej att gå ner och frysa mig. Men det känns tufft att lämna en så bra skott. Här! Ja, men det verkar ungefär. Det går lätt nu. Ja! Väljer dragning. Ja, lyckat. Kör på den då. Kör! Jag kan byta uppgift. Nej, det var... Jag blev ursäkt, det var inte dragning från början. Jag får snart gå hem, tror jag. Det är en fantastisk spelad sten, måste vi säga. Ja, det var riktigt bra. Vart du fantastisk. Plocka den, eller ska vi lägga frys? Nej, jag tror det var ju bara att spela på. Det var ser fantastiskt du fint. Ja, plocka den då! Du ser inget av den, va? Och då slår Karlstad bort Kornegarden. Ja, spela en clearing så då. Ge inte bort något gratis. Jo! Clearing! Jo!
Nej då. Det där är det, där är det absolut sämsta som kan hända. Kom upp, sniker alltså förbi stenen i Bo och lämnar granitstenen helgörd. Det här tycker Martin har en god idé att bara gå ner och frysa den i bakkant också. Va? Vad vill du göra? Va? Jag drar inte till runt den gula. Ja. Ja, den jag visst, frysen är bra, men det blir så himla långt bak och det blir i stort sett omöjligt ens att vara kvar sen. Ja, det är bättre än att slå. Ja! Kom igen! Ja! Ja, kom igen! Det här har man ju inte råd med. Nu kom den som där helmiss. Och då får Karlstad en ny chans. Kan få lida chappen den här gången, faller väl. Ja. Du får lira chappen nu om du vill. Jag tror det betyder att du försöker det. Oh! Ja! Nej, missar vilken. Nice. Mm. Det är bra. Ta den och rulla dit. Fyller då funktionen, ta bort garden. Mm. Jättebra. De fortsätter att slå, jag tycker det är inte synd. Garda egen, Erik. Ja, garda egen eller frys, det är ju hugget som stugget i det här läget. Så det är bra. Ja, det tycker jag. Oj, Sala kom på sig själv där att 4-0. Nej, det är bra. Jag tycker de varvar här, speciellt Martin varvar. Riktigt moget skippande med lite ungdomligt mindre bra skippande. Vad sa du? Så är det. Ja, men det man måste lära sig den hårda vägen, det finns ingen väg. Kom igen. Ja, nu till det blev perfekta ljudet då. Ja! Bytte tillbaka tyvärr. Ja. Men den här sitter bra. Fint spelad. Vilket håll vill du spela den ifrån? Svårt att behålla två tempo en halv omgång så här. Så. Speciellt för de här mindre säkra lagen som kanske sätter en chapp varannan gång eller så. Det, då blir det ju väldigt träffen? Svårt. All träff. Ja, och möter ett lag som kanske sätter en sån här dubbel varannan gång. Ja. Okej. Det blir oddsen små i slutändan. Ja, en vis man sa en gång, spela efter resurserna. Och det är absolut ingenting negativt, utan man måste vara lite smart här. Och, man ska välja med enkla slagen. Men nu håller vi sitt två tempo här, granit. Ja, dra. Lite ute. Hit. Dra ut på kanten, Andreas. Men nu, Andreas, händer det grejer. Berätta. Nej, berätta. Jo, jag skulle vilja säga att vi har fått några nya Curling Lunatics. Härligt. Men det är så här, vi håller på parallellt, men här håller vi på att lägga in lite Lunatic som redan är medlemmar. Jag tror att de här var redan var, men de är väl, jag tycker ändå de är förtjänta att få sitt. Hoppas det blir dubbelläge. Nej, gör det, så kan jag säga om det är det, för jag kan alla Lunatics. Bra, Anita Nedahl. Ja, hon är Lunatic sen förut. Hon har fått sina grejer. Hon har fått sina grejer på posten. Åsa Lindelholm. Samma sak där. Samma sak där. Ja, Kurtan Eriksson. Ja, men trogen supporter i Skellefteå också. Så har vi en släkting här, Elisabeth Rodebrand. Ja. Oh, de sa så här. Och så har vi en till släkting, Kristina Måbergs. Se där. Ja. Ja, det var inget nytt där då alltså. Nej, men lika älskade ändå. Ja, definitivt. Men så har vi några Maniacs också. Ja. Leif Öhman. Jajamän, han har signat upp. God tid. Ja, Lena Öhman, frugan. Samma sak där. Therese present. Jajamän. Bra, Inge.
Per Arne Törnmark. Den gamla storspelaren från Örebro. Ja, och Sofie Landelius. Jajamän. Ja. Då. Så väntar vi då. Vilket roligt spel. På nästa. Men, ja. Deras dragning blev en styrning på våran center och rullar på. Det är många, många fler som har anmält in. Ni kan se alla som har betalt. Innan vi åkte hit så gick vi igenom vår bankman. Och kan ibland släpa efter lite innan vi hinner med. Vi prioriterar naturligtvis sändningarna i första hand. Förberedelse inför dem. Alla som finns under Curling Maniacs i vänstermenyn har redan erlagt årets avgift. Så har vi en liten hälsning här från Norén. Tjena Andy, inget BBN. Chappen. Bra sopat, killar. Bra kamrat. Ja, lite mindre så kör vi åtta. Spelar åtta. Vänta till ökning. En meter för hård. Så är det då Bullen som frågar vem som skippar i Södertälje. Och är det inte Tore tror? Visst var det Östergren som stod och bo. Jo, men det ska det vara. Trodde att det är Tore. Nu har vi, nu är det kvällspass. Då kan det ibland bli att vi yrar bort oss lite från matchen här. Men vi ser Oskars. Slå en take och hänga kvar på kanten av Bo. Det var hans första sten. Det har utvecklats en liten defensiv omgång. Två tempot gick inte Andreas, att hålla. Andreas! Ska du dra emot den här? Det var ett fint slag. Ja, det finns ju några stenar som ligger alldeles bakom. Och därför kan jag tycka att det kan vara okej att spela dragningen. Men annars tycker jag det var lite sent att ta in den i det här skedet. Jag hade gärna sett en dragning lite tidigare i omgången. Ska vi se om Andreas lyckas plocka fram en sån här tjusig dragning igen. Ja, ett bra läge att frysa ner mot det här paketet. Ja, kom igen! Måste få ner den här stenen lite grann, men inte för mycket. Den åtta då. Mm. Ja. Samma håll eller? Hård då. Man måste ändå Oskar ta den här ganska tunn träff och inte sätta fast dem i den här stenarna bakom. Så det är inte dumt spelat. Det blir en ganska enkel nolla för jävlar inte annat. Den här omgången som är alldeles före paus. Han har berättat klart, Jon Norén. Samma mål med Camilla Johansson. En skipper i fjol. Eller nu är det för fjol eftersom vi är på 2008. Ska ju få tillökning. På lördag om det går enligt plan. Det ser vi gärna att det gör. Här ska spela elitserien nästa helg. Då ser jag en ganska naturlig fråga. Vilken lunatic-nummer har Perra? Kan det stämma med nummer 43 tror jag har, men jag du kanske kan svara på själv. Hit Andreas! Lunatic är han i alla fall. En trogen medlem här på curlingkanalen. Jag tror nog Per har både, jag tror att han har varit både Lunatic och Lunatic ett år. Ja, vi touchar den när den ligger på spenen då. It's nice. Här väljer Granit att ta en poängare. Det var lite, såg vi även skvaden göra i förra matchen och det är ganska ovanligt. Ja. Och jag tycker det är lite synd för jag tycker det är att nedvärdera sin egen förmåga att rädda en omgång. Han har så fina dragningar Andreas att här tycker jag att de ska behålla favören av sista. Men bara stanna Erik. Problemet är snarare att de inte tänker så. Men bara gå in. Inte om det är så klart att de är. Bra Andreas. Nej, en röd. Ja. Ja, det är snygga dragningar. Otrolig känsla killen. Tror det kan bli någonting riktigt bra av den grabben och hela det där laget när de har fått lite mer rutin. Ja, en etta och samtidigt så är silverstenen på pappret då i matchen. Grängan, silversten tog en 2-1, tredje till 4-2.
Jo. Det är min pappa. Då är vi strax tillbaka efter paus. En god sak till oss. Alla delar på. Jag ställer mig själv. Två. Äter upp. Fort. Ja, känns väl inte okej. Speciellt där bort fram. Till att plocka en tvåa nu eller en tre. Släppa spänningen lite. Det är okej, men det kan bli bättre. Nej, inte riktigt med. Va? Nej, inte så publikvänligt. Första gången, ja, mycket sten i spel. Vi låg med sex när de skulle spela sin sjätte sten i första. Sista så var det bara tvärtom. Några slagmissar och rätta till bara så sitter det. Du rättar. Va? Du rättar. Fyra. Sista. Jag vill göra bara. Min solkunna, jag har lite av. Marcus. Ja. Kom igen nu, killar. Där. Eller hade du ingen på dig? Nähä, okej. Okay. Ja. Här, Marcus! Går det med benet? Ja, då är vi igång igen. Den femte omgången. Ja, bra. Gävle håller emot bra. 2-4 mot en av storfavoriterna. Lite olyckligt lång här på första sten. Upp de där garderna börjar om de ska ha någon chans. Man vill ju så gärna att de ska lyckas bjuda till så att det blir lite match in i slutet. Rent. Hallå, enkelt. Genet! Kör! Ja, bra Nisse. Lägg en till här. Det är helt rätt av Martin. Han ignorerar Stenebo och lägger upp en ny gard. Ja, det är bra att se. Bara hit! Ja! Kom igen! Långt ner som möjligt. Bra. Här, flankant hit! Mm, fin gard den här gången. Ja! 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 Linje! Ja! Topp fit! Kör! Avslagen sopning, men det kan jag förstå. Ja, ja, lite inne på den, Nisse. Nu har vi en center att jobba med. Ja, kallar vi över alldeles för mycket den där.
Och Granit chansen att runda. Se Erik. Nu kommer stenen, den curlar ju så mycket här. Den ser väldigt hård ut. Linjen är ju suverän, men den är väl lite för tung tyvärr. Sen Erik! Åh, sitta. Ja, hänger kvar alldeles okay, längst bra, bak i bo. Erik. Väldigt fin linjeeffekt på den här. Mm. Det är ju en otrolig böj där. Och därför Karlstad killarna curlar över också. Ja! Ah, ligger! Sträck! Ja! Berättar att Norén och Johansson ska ha barn, så får vi agera, fortsätta agera lite skvallerkanon här. Så är det ju så att även Mabergs lag har Baby Boom på gång. Skagersten, coachen, kör vi pappa. Henke Edlund ska få sitt andra. Emil Marklund har en på gång. Och även du Mini, bygger på familjen nu. Ja, det är vi fortfarande inte så långt. Jag tror vi är 14 veckan. Alltså, mycket kan ju hända, men går allt som det ska så. Ska vi bli föräldrar här i början på juli. Så då åker du själv nästa år på det här. Mm. Ja! Är det någon där ute som kan köra med sugen på att jobba gratis 14 timmars dagar? Så bara att höra av sig. Mabe ska vara föräldraledig. Bra Erik! Ja, se om du kommer in på detta sätt idag. Mm. Vad har hänt här nu, Andreas? Ja, jag har ju sett de här överkörlande inhandstenarna. Samtidigt som en fin take här nu från Granit. Så, ja, jag tycker det finns chans att stjäla här. Det ligger tre centergarder. Och, jag tror att jag berömde Karlstad inledningsvis att inte slappna av utan hålla ihop. Så tycker jag faktiskt att det börjar var lite halvnorsalant. Och nu släpper iväg stenarna och lite hur man agerar på banan. Och när jag säger det så gör de en riktigt fint försök att rulla in bakom. Men det är livsfarligt att slappna av. Två poäng är inte mycket i curling. Det kan smälla till fort. Mm. Jag curlar ju väldigt mycket på den här handen som jag nyss sa. Ska de lyckas ta den där får de nog spela en ganska. Ja, då får det vara någon typ av slagning. Annars hade det varit rätt fint att bara komma med en dragning i det läget som var. Snyggt Jocke! Det kan vara någon särgfart. Ligger ganska långt ut men den kommer förmodligen att ta en ganska kraftig curl snart och det gäller att de är på hugget. Här är en dragning. Och här kommer böjen. Lyckas de få in den fryst? Nej, jag skulle nog inte ha sopat det där. Det var lite dyrt att få den lilla duffen ut. Jag var helt borta på isen här. Ändå lite släppkänsligt. Ja. Jag vet inte riktigt. Hade den där stenen stannat en sten kortare så hade den blivit riktigt bra. Nu får ju Karlstad chansen istället att rulla igenom det med två mer eller mindre gömda. Kan spela så också. Förlös. Ja, bestäm du! Va? Jag ska ut också. Nästan sugen på att lira den. Okej. Normal. Oskar är lite orolig för curlen här och därför väljer de att byta hand. Här skulle jag... Kändes ganska bra. Om jag minns rätt så går det väldigt rakt här. De har ju stort sett noll is så att... Vi har karma, Andreas säger jag här när Karlstad slidar ut. Anna-Karin Granbom. Ja, men härligt. Från Gävle. Gävle. Nu blir en maniac. Ja. Nej. Henne känner du inte igen, va? Nej. Och det kanske behövs efter den där snygga stenen som Karlstad. Ja, vilken fantastisk vik kan göra. Bra lir, Henke. Ja, vad roligt. Med Gävlebor som kliver in och stöttar oss. Ni är helt ovärdeliga för att vi ska kunna göra de här sändningarna. Kan det vara en vild gissning att det är Andreas mamma? Andreas Granbom. Ja, det är väldigt bra. Men det är bra. Det är roligt. Jag har en till god nyhet. Här. Det ska du pappa. Nej, det är Viktor Gustafsson
från Björnstigen i Enhörna. Enhörna, ja, nu känner jag mig. Mm, får vi ringa till Loket, han brukar vara bra på det. Ja, vad kul. Ja, Curling Maniac, ja. Senaste medlemmen. Jätteroligt att ni är med och stöttar oss. Det är helt ovärderligt. Det här med Curlingkanalen, det var något som vi har experimenterat fram. Vi har lagt väldigt många gratis timmar på det här. Vill du lira den eller? Ner dit. Den är bra. Spela här då, nära. Bra linje så kör vi dit. Ja. Och vi får väldigt komma, ingen bakhand svart, god support utan från våra tittare. Ja, Frankant, Vitti, nära. Ros, många förbättringsförslag som vi har tagit tillvara på. Det är faktiskt att Lunatixen, det kommer från en tittare. Eva Mo Viktorsson kom med en lysande idén. Efter att vi själva lanserade Maniacs. Fart! Ja! Ja! Vi jobbar ständigt för att försöka förbättra. Får ni in den eller? Ah, nästa kalla stora investering. Lägg den framför. Dyrare än de flesta tror det. Trafikkort. Så att vi ska kunna jobba mer med tabeller och sånt i bild. Bra skött, grabbar. Vad vill du göra? Vi vet inte riktigt när vi kommer ha råd. Aj, aj, aj. Driva igenom det. Ny variant här en gång. Stöd. Lika rolig färg. Medlemmar vi får. Hur snabbare går det? Nej, bra. Går den? Det var faktiskt så att vi sen 2005 körde vår första sändning. Då hade vi en lånad snacka ner den bara hit. Digital kamera som vi filmade genom glaset och det var utan ljud. Och sen har utvecklingen gått ganska snabbt framåt. Takkamerorna kom. Sen stöttade Maniac. Vad vill du göra? Myggor. Så att vi här kan höra hur, vad spelarna den diskuterar sig fram till. Tar vi poäng. Ja. Träffa här. Mm, och nu har vi två såna här utrustningar faktiskt, Andy, och det är tack vare våra Maniacs och Lunatics. Sen kan jag då ha en liten geografilektion för dig. Det är att Enhörna, nu kommer från Södertälje. Känner de flesta till. Ja, det är Bullen på chatten som förklarar det här. Och då är det Elina Gustafssons bror som har valt att bli Maniacs. Vi tackar för den supporten. Bullen, han har varit med oss hela dagen. Jätteroligt att du har tagit steget in i familjen också. Mm, knivigt läge för Gävle här. Ganska bra försök, men det blir ju inget bra resultat. Det börjar bli stängt för granitlaget in. Kommer aldrig runt där. Nej, de har ju den skjutningen nu. Nu kommer nog Oskar att täppa igen den här. Varför inte? Men Gard, då ser jag inte riktigt. Ta mitten. Mitt. Vad Gävle ska hitta på? Nej. Det här ser, men de har ju metern över då. Faktiskt två väldigt fina framknackar. Och jobbar på sina egna stenar här som ligger väldigt bra. Där de kanske till och med har stöd utav de här gula stenarna som vi ser i bild. Alltså den gula sten som ligger mitt på mittlinan. Lite skräp. Behövs inte. Fart! Upp då! Är det Hake? Ja! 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 Risk att de drar den här för långt. Och tur ändå att han sopar på han. Så han fick lite knack på han. Jag tror nog att nu har de chansen granit och de törs spela på den där gula på röda. Han trycker den lite ner. Den! Ja, definitivt. Jag tänkte bara att han var lite kort att han lägger precis kloss så det blir mycket enklare för dem. Då hade det varit nattsvart. Lite nu ska vi se om de kan ta tillvara och hugga på den här chansen.
Kör Sarri! Väljer Sarri fart. Rätt roligt om den i luckan där. Men. Mm. Kom igen nu Andreas Granbo, mamma har mamma eller syster eller någonting släkt har precis klivit in som maniac för att ge dig lite karma. Det är väldigt enkelt ja! Att anmäla sig i shoppen för er som inte har gjort det förut. Kom igen! Kommer en e-faktura som ni kan betala när det är läge. Ja, den curlar väl över lite grann. Får de knacken? Ja, det var inte långt bort ja, där då. Visst, stenen är inte nära att gå in i bo, men det är väldigt lite som skiljer i träffen. Det är några centimeter. Så skulle den där stenen ha blivit helt perfekt. Jag fattar inte vad ni med. Jag hörde inte 85 blir nog bra. Ja, men jag hade tänkt såhär. Hårda. Viktor är Linas brorsa men skippar annars i Södertälje men är ju opererad i knät. Vad så jag tänkte. Just det. Ja, ja, han ska ju spela med. Fart! Ja, du är välkommen nästa säsong, Viktor. Felterad! Och då ser vi dragning för 3 poäng och stängning av matchen. Nu tror jag tåget har gått definitivt för Gävle. 5 poäng är ett för stort topp 4 då, Nisse. Underläge mot ett så här bra lag. Va? Ja, det krävs att man gör de där sista stenarna om det ska kunna gå vägen. Aj. Han halkade och landade på sten. Jag undrar hur det gick. Den var inte med på. Var det Nisse som... Henrik var det va? Ja, Henke kanske. Jag tyckte han fick handtaget på ryggen. Hur gick det med söndagen? Ja, det gick. De skadade inte vara myggliga, de får en stryk. Ja, det är lugnt. Ja, det är härligt att höra att lagkamraterna mest oroar sig för våra utrustning. Helt rätt. Andy, nu vill jag att du berättar för mig vad som hände på båda 2 och 3. Du såg inte min vurpa då? Jag har en fråga här från Bullen. Han drog mig som satan. Ja. Senaste kvällen med Eniak. Och det är han värd att få veta tycker jag. Det tycker jag. För spana 2 händer inte mycket för dem att spela som igelkörling. Kommer precis. Ja, men i sluten. Och jag tror att det varit en 2 till gult. Gränga så tog det med 6-2 i så fall. Ja. Däremot så på bana 3. Topp 4. Blev det ännu en 2 till... Skellefteå som därmed har en 6-1-ledning i Södertälje. Toppen 4. Så det var väl inga goda nyheter för Karma för Viktor. Den är långa tror jag. Inga goda nyheter där. Tror ni den har gutta? Ramla Henrik. Jaha. Varför drar ni den långa gutta? Ja, bra Nisse. Ja, du har en tendens till här. Och bana 5 så ser lite ut. Fortsätta ta greppet 4-1-ledning. Ja, jag vet. Nej, men jag landade, man säger så här, på Noos fettet här på sidan. Det är en premiärmatch här. Om ryggraden, så jag landade lite snett. Noos har haft en tung säsong i år. Inte fått spela på stämma. Det var natt överhuvudtaget. De behöver karma. Jag vet att de har bärt ett annat fall. Kom igen! Nej, jag var inte med på det. Men Kölk har en egen bärt där. Sitter hemma och håller tummarna för sina killar. Det gick ju bra. Bra. Upp med en fin corner där. Helt rätt. Nära. Då väljer Karlstad att bjuda upp en center framför det här. Det är roligt. Kan vi få lite spel. Hoppas bara inte sändaren gick sönder. Ja, vi vet. Han är lite ligger. Åke! Wow, wow, wow! Sträck! Sträck! Bara rent! Sträck! Långt ut! Mm, får vi det bekräftat här då att Grängan stod in 2 i den fjärde. Ja. Den är in till 6-2. Framkant vitt. Ah, okej, Nisse. Lite ute på den igen. 63. Köra den! Eller slå!
Ja. Bra, fick klocka jämnt. Dra! Nu fick vi skälla av Viktor för att inte veta vem man är. Ja, vi ska skälla, men man kan inte riktigt veta vilken Viktor det är om man har många namn att hålla koll på. Men Bullen, alltså det är ju Olle Flyg det. Ja, det visste inte jag. Att det var han, jag vet inte. Vi skulle dra. Ja, men jag sa du hade en missuppfattning där. Ja. Så var det nog. Att Bullen hjälpte till. Varför kan de inte heta sina riktiga namn? Andreas. Ska det vara så svårt? Ja, alias kan man ha. Normal! Ja, lite viktigt! Ja, du har fått mig så många gånger på det, så nu... Lite skäl, ännu en poäng går upp till 5-1 ledning och då är det ju inte så mycket nerv i någon match längre här. Len! Ja! Ja! Men vi kan fortfarande hoppas på lite intörling. Jag törs inte sätta en krona att matchen kommer att sluta som ledningarna står just nu. Samtliga banor. Nej då, Marcus. Antingen dragningen här, Erik. Hä? Eller dubbel. Nej, ingen fara. Slå. Jo, du måste kontrollera tecken. Ni klarar inte ens ta emot då. Lillebror. Ja, mitt lag är jämt så också. Bara stanna, vi träffar oss. Jag känner namnen för att se att de är bröder de där två. Henke, Marcus. Nej. Och Jon har dragit Skellefteå dragit ifrån ytterligare. Så 7-1 efter 5 spelomgångar. Bana 3. Tendensen håller i sig från förra passet, Andreas. Lite ojämna matcher. Ja, och det är väl... favoriterna också som håller undan får man väl säga på samtliga banor. Det brukar ju vara så ju längre turneringarna lider ju är ofta de mer rutinerade lagen som står upp. Silverstenen gjorde ju en kanon första match och vi är nu utskopade av Grängar som hade dubbel. Uppenbara problem i första matchen. Men dra! De verkar ha fått ordning på spelet. Och då är Grängans ett lag som definitivt kan gå hela vägen. Definitivt. Svegs hoppet på pojksidan förutom naturligtvis... Sveg har ju två elitselag, junior elitselag, det är riktigt starkt. City Mark, som inte alls såg heta ut i första matchen, står över det här passet. Ja! Tifart! Tifart då! Han sitter på andra sidan, tänk på det. Det blir annorlunda. Wow! Hippie! Ja, lite mycket is så långt ut. Ja, ta den nu. Ja, ta hand om den nu. Bra hackfart! Jag vet inte vad han försökte göra, men... det var inte bra gjort. Tid? Nej. Men det är kanske svårt att börja bli sent. Karlstad känner nog att de har vunnit den här matchen. Då kanske skärpan. Vilken fart! Dalar en smula. Det kan till och med jag förlåta när man leder med sådär mycket. Eller i alla fall förstå. Ja. Matchen är såklart avgjord. Det lovar vi väl.
båda två skulle jag tro. Normali! Var den för hård? Nej. Va? Är det han eller? Ja. Ruskar den? Den kände, visst var jag på där? Det var en fråga här på chatten då från Viktor om hur isarna är och flesta spelarna är överlag nöjda. Ja, faktiskt. Och de gör ett bra jobb med isarna. Det är Ice King efter varje pass har det varit idag i alla fall. Mm. Och det är jätteskoj att se här i Östersund. Det är full fart. Jag måste säga det är jätteroligt att se. De håller på att finslipa inför VM-arrangemanget förstås. Så att det är mycket stor arrangörstab här. Så det ska vara på ett mästerskap. Ja. Och det verkar också som de är lite gene inför JVM här nu. Och jag tror att JVM kommer att bli någonting utöver det vanliga. Jag tycker att ni som har möjlighet, ta chansen och kom hit och titta. Det kan bli riktigt, riktigt skoj. Att få delta, om så bara som publik på ett mästerskap i curling. Det är en dimension till av det fantastiska curlingspelet. Det är en härlig gemenskap. Skön attityd, nationaliteter emellan. Ta chansen. Verkligen. Det vill man inte missa. Både här i Östersund, nu vecka 10. Många sportlov. Ska man givetvis åka hit. Normalt. I december så ska ju Övik ta emot Europa-eliten. Ja, det är väl närmare 50 lag som kommer till Övik. Närmare 60 kanske. Till Övik på Europamästerskapen. En otrolig tillströmning av lag där senaste åren. Nationaliteter som har börjat spela curling. Oskar. Han har fått ett smeknamn här av en kollega till oss. Oskar. Vet du vad det är, Andreas? Är det professor? Det är professorn. Jag trodde det var du som hade gett. Ja, det är från början är det Rotan faktiskt som gav han det namnet. Jag lär inte mycket. Rotan Andreas Skoglund håller på att arbeta med att utveckla moderföretaget Live Channel. Ska vi dra in här? Kanalen ska kunna överleva och utvecklas. Vi sänder alltså även andra evenemang. Minus 5 cm ha i curl. Några goda tips. Jag har också en nej. Gå gärna in på livekänner.se på sidan. Och titta. Vi ser produktioner från diverse konserter, kommunfullmäktige, speedboat, bord. Även gudstjänster som gudstjänst. Så frågar Amanda här hur killarna i Silverstenen spelar. Ja du Amanda, förra passet spelade de väldigt bra curling. Spelar ju vilken? Vann då ganska enkelt mot vilka var det? Mot Stocksund. Inte ganska enkelt, men det var i alla fall några poäng. Och med den här matchen mot Grängas har de inte varit speciellt nära, men vi får se. Samtidigt tycker jag Gränga ser ut och spelar väldigt fin curling där ute, så att de gör det nog inte lätt för Sala killar. Nej, det gör de inte, men det var 4-0 efter två omgångar, så står den trea i andra omgången. Gränga, så det tycker det är väl inget tecken på att man spelar bra curling själv heller direkt. Det är svårt när man hamnar i de här underlägena att du måste ju chansa att kliva på och skapa något. 1-0 underlag. Dra emot den här! Nej, jag tänker när man väl hamnar i fri. Ja, precis. Och då var det ju, då måste man ju chansa. Men då kommer de tillbaka med en tvåa, men sen har det gått ut för det. Vill du dra emot den eller slå? Release. Men det är många matcher kvar där än och lagen har slagit varandra. Eller vill du köra härifrån? Ja då, ingen fel. Andreas. Dra mot den här gula.
det sista sten, så har man nu tänkt ha den där som rygg, så väljer man faktiskt lite fel håll att gå. Men, han har ju haft såna fantastiska dragkänslor, så att har de bara tillräckligt med is så borde den... Ja! Kom igen! Ja! Ja! Ja, ser bra ut. Snyggt. En röd. Ja. En röd, ja. En röd reducering av Gävle ligger under med 4 poäng då. Punkterar vi matchen nu då? Va? Vi har 2 omgångar kvar. Inte förra. Va? Mm. Då kan vi glatt säga att de har tagit poäng i lika många omgångar. 3 var, det är lite roligt i alla fall. Samtidigt jag tänker, har vi en fråga här igen på chatten, det är Viktor då. Kan vi få ett tips om vem som tar hem junior-SM? Här! Jag har sagt det förut, jag tycker det är jättesvårt att säga. Liet imponerade väldigt mycket i matchen vi sände, ni som såg den. Så att de såg ut som säkerheten själv. Fortsätter de att prestera det spelet så är de en het kandidat. Mm. Jag håller med, Lit har utstrålat självförtroende som jag inte har sett på ett tag nu sen Swedish Cup i fjol. Vad? Då de spelade fantastiskt kul. Jag gills inte. Och det tycker jag, jag börjar se lite av det, men det där kan ju vända snabbt. Men... Ja, det är mycket att dra slutsatser på en match. Ja, okej då. Bra. Det är det. Bra. Nu håller vi på att vinna en till här då. Men... Franka inte rödvitar. Det har vi inte sett så mycket av, men ja. Ja. De är slutspel tror jag för sig lite i alla fall. Karlstad här som vi ser nu den här matchen. Heta. Bakan trött! Ja, tycker jag. Absolut. Potential att... Upp dem! Plats! Rent! Vinna och se som sagt heta och samlad ut. Gränga som du säger har sett väldigt hämt ut den här matchen. De spelar mot Holm nu. Nej! Ja, det är svårt, svårt att se att de orkar med hela vägen till slutspel här. Det är ju bara 2 platser bra. Men det är många matcher kvar än. Men de bedömer kan räknas med. Ta bort den och lägg det här! De kan räknas med där. Och du har Stocksund kan... Stocksund har vi bara sett en match än så länge, men de definitivt, om de börjar få till det. Nu spelar de bara på 3 och det är klart att det är jobbigt för dem. Men dessutom Vincent är skadad. Wow! Frågan är om de håller det. Nej, men inte omöjligt. Jätteutsatt! Så har du Skellefteå. Skellefteå naturligtvis. Nej. De ser ut att ha hittat efter att ha gjort en riktigt dålig första match här. Okej, nu var det mer. Nu var det värre. De förlorade då mot Oscar, va? Mm. Så ser de ut att hitta spelet igen. De hade rätt bra tryck på Oskar i början av matchen. Oskar gjorde de där stenarna och sen Karlstad fick tryck på Lefty och så lyckades inte med linjen. Ligger bakkant, vitt, blå linje, kör! Nej, vi får se. Det är inte, de kan själv komma tillbaka. Ja! Det är inte med. De kan vara med där. De har lite rutin, vilket inte är oviktigt i sammanhanget. Oh, jävla hokans. Har vi glömt någon som... Mm. Ja, man ser den här. Han ligger som bra, sagt, ligger de bra. Som står över det här passet, det är ju Stocksund och... Enligt Nisse, då har vi andra Citymark. Citymark har ju haft lite omställningar i laget och jag såg dem idag och jag, tyvärr så de kommer få tufft. Ja, det spelet kommer inte att räcka. Nej, och de som sagt, de fick stryka det här granitlaget första matchen. Den var nog... Ja. Den var nog skulle de behövt vunna om de skulle haft någon chans att gå i slutspel. Teoretiskt finns det än, men det är mycket som behöver förbättras för fortsättningen. Nice dubbla. Tjejerna har vi sett 2 matcher av. Jag är väldigt imponerad av Karlstad-laget. Ser väldigt stabila ut i vanlig ordning. Sundbyberg ser stabila ut. ICA Supermarket ser stabila ut. Knacken! Här ska man fortsätta räkna. Det kan man. Lofsdalen har varit övertygande 2. Eventuellt klivningen har fallit i kölar. McManus ser också väldigt bra ut. Sen har vi faktiskt Stein, 2 vinster. Kan vara med och sätta käppar i hjulen. Wow! Sundbyberg. Han lägger tid ut! Långt ut! Ja, nu kommer han! Vinster. Ren, topp 4! Ja! Nej men... Nej, tid! Wow! Jag fick för mig att de förlorade förra matchen. Ja, de förlorade mot Skellefteå kanske förra matchen, ja.
Stay. Ja, bra fart! Eller? Skulle låta han gå lite till. Såg ut som han bara curlade, men det var bara det lite grann. Resultatet. Stein, han, de förlorade mot ICA Supermarket. Mm. Ja! Vinst, ja. Ja! Nej, nej! Nej, nej! Men, ja, just det. Ja, ja! Kom igen! Ja, vi fick nog med de hetaste fjolspinnarna. Tack, Gustav. Attackus. Jag tror att Karlstad och ICA kommer ta de två slutspelsplatserna i den gruppen nu. Det, spelet att döma så tycker jag att de har varit bättre än övriga där. Ja. Raka handen eller? Eller kölande? Kör en så, en åtta då! Det. Åtta. Sen tror jag det kan vara desto... för det. Sen är det Lofsdalen, det är Sundbyberg och Granit. Inbördesmöten där och Sundbyberg slagit Granit. Åtta! Men Granit ser bra ut. Ja, man ska nog inte åka Granit om kan. Ja, ja, ja. Sanslös, vilket lir det. Ja. Dra. Det är ett litet lurigt ställe det där. Ja, det är Marcus. Jag tror det är en liten rygg. Jag tycker vi försöker. Jag har sett många missar. Just på det där stället. Jag vet inte hur man ska göra för. Nej. Vi drar ut på kanten. Ja. Sitter de? Ja. Ja, det fick ju en liten förordning om vi tror, Viktor. Men det som känns som sagt väldigt öppet på både pojk- och flicksidan. Det var väl länge sedan det var så här öppet. Vi helgarderade nästan med att dra hela startfältet. Ja. Om jag ska få sticka ut hakan och säga två lag, vilket kanske jag får göra ändå, så tror jag på Hasselborg på tjejsidan som vi sa förra passet. De har en otrolig erfarenhet att spela mycket internationellt. Ja, Inge, du får även att spela raka handen då. De bästa damlagen. Och dessutom har erfarenhet att två finaler här i junior-SM. Jag vet inte. Jag tror de vinner och på pojksidan tror jag på vitt. Jag tyckte den såg, alltså, jag tyckte den såg hård. Var där grön rätt. Och så sen va? Nej, fan också. Det känns väldigt öppet. Nej, ingenting. Nej. Han låg bra, ska han göra det lilla sista fippel out. Det är sanslöst. Är det jag igen? Du får väl dra in du fippar den också. Ja, du låg helt okej. Okay. Lite, lite så, men sen gjorde du... Klassiska, ja. Klassiker. Kämpa på här. 110%. Gavle kyla. Spelnivån är på 110%. Ja, kanske. Man är ju sommaren imorgon så. Tycker den här träningen är bra. Ingen motståndare. Ja, du har Noos tagit en etta i den sjätte omgången mot Lit. Fin dragning. Den är ganska öppen ändå för... Tror du en tia? Ja! Karlstad-laget. Inte jag. Hade fått sopa som djur annars. Tia. Jag hade fått sopa som djur om jag hade två med två sådana till inåt. Då hade vi fått sopa som djur. Ren! Ja! Ja! Jag gör inte det. Ja! Nej, jag gör inte det. Ja! Ja! Genet! Oh, oh, ja, ja! Den gula Marcus. Mm. Genke, rätt marginal. Ja, oh, den vill du ut. Garden då, får jävla killarna chans att gardera. Ja, rätt marginal. Ja.
än att helblejsa. Oj. Och en stora garden kommer fram. Nej, där. Ta en tvåan. En etta. Det är nog fan. Ska nog kunna gå. Ja. Tajt. Andreas med sin första sten här. Sjunde omgången. Läge att stjäla. Kom igen! Får upp den här garden fint nu. Kom igen! Har väldigt fin fartkänsla. Har du en... Ja, lite kortaste laget. Ja, men är inte den... Jättefin linje, men... mest skallande isen just där. Nej. Inte var så svår för Oskar att komma. Går vi tight så ska vi kunna snärta den. Spela kant. Ja. Så. Nej, ta lite mer du. Kan vi ta träff på garden? Ta lite till. Spela med en tia. Ja. Nu har ju Oskar full koll på att det går väldigt alltså, rakt här. Vi smita garden för att vi ska ligga kvar. Spela ganska mjukt och ändå så... Det är ju i princip noll eller minus is. Ja, noll is. Mjuk take. Tia. Wow. Helt upp, men jag tycker den tar curl här ändå. Ingenting. Ingenting. Förbi garden. Ja, ja, ja! Ja! Det är fint in. Ja! Ja, sopa lite mer faktiskt. Nej, bra grabbar. Funktion. Bra. Den Andreas! Ja. Då ska Andreas försöka vicka. Gömma sig här. För att stjäla, tappa någon poäng så skulle jag tro att du ger någon jävla upp. Mm. 5 poäng. Inser de att det är... Känns som det där ligger för bra. Det tuggar en kön faktiskt. Ovanligt. Nej, bra! Inte rullen, ligger kvar, ja. Men en öppen take och om Oskar gör vad han ska här så tar Karlstad 2 poäng, går upp i 9-3 ledning, 6 poäng ledning med en omgång kvar. Då tror jag att även Gävle inser att det finns inte en på miljonen att de vinner. Oskar Eriksson. Wow, wow. Oh! Sista sten här i sjunde omgången. Helt upp. Helt upp hela vägen. Lite till då. Touchar. Den rullar av. Får ändå en poäng. Tar en 5-poängsledning. Och spikar definitivt igen matchen. Vad har varit där? En etta. Ska vi upp? Ja. Tack för matchen. Lycka till sen. Bra spelat matchen. Lycka till sen. Tackar dem. Bra spelat. Ja, det är klassskillnad på lagen Mattias, men jag tycker de gör det bra granit. Och ja, en stor eloge till granit tycker jag ändå som gör det här på ett fint sätt verkligen. Ska ju inte ha en chans i den här matchen, det har de inte heller. Jag tycker vi ser ett fortsatt självförtroende för Karlstad. De kommer definitivt med att slåss om medaljerna. Ja, de är med. Tack matchen. Ja, en signatur här får du göra. Vi snedställer någon kamera så ni får titta på. Vi ska skriva i en 8. Någon av de andra matcherna. Ni kommer inte att kommentera det, men... Ska se. Nerdal röstar för bana 2, ser det ut som. Riktigt fint. Ja.
Hon menar nog bana 3, men den... Det var ingen bra att skriva med vänster där, jävla pelare, vet du. Då såg du ut sådär. Skellefteå har vunnit den matchen. Hon menar nog bana 2. Då tänkte jag att hon höll på Skellefteå, men hon håller naturligtvis även på sonen i Grängans. Men Andreas, nu är det väl så att du vet bäst. Då ska du få se den. Det är Grängan som har greppet. Jag gjorde det senast. Ja, det är lugnt. Och det är Grängan som spelar med gula stenar. Ledaren som är 6-3 och har favör av sista sten och ska nu spela sista sten i den sjätte omgången. Det var fel. Ursäkta. Just det ska också. Lilla utflykt med kameran. Fel kamerabild. Det är du som har nyckeln, eller hur? Här är då Nerdal i bild. Sista sten i sjätte omgången. Någon som vet. Lite klurigt till den där stenen han ska försöka få bort nu. Jag har inte nyckeln. Rent helt upp. Då har jag nyckeln. Helt upp. Helt upp. Ja då, han tar den. Rullar av. Men det är en poäng till Grängans som då går upp i 7-3 ledning. Och då är Sala upp. Och då gratulerar vi Grängans till den segern. Och då fick vi två snabba matchslut att bevittna. Och därmed så tittar vi väl till den enda matchen vi har kvar då. Där. Lit. Leder med 5-2 över Noos. Jag ska upp och lämna. Jag ska upp och lämna. Kan du hålla i er? Tror det där var Christians första sten. I sådana fall har de ju varsin kvar att spela. Nordström ska då försöka runda in bakom sin egen röda center. Grattis! Precis som oss då. Son till Lars-Åke Nordström. Jag ska bara lämna in det, va? Bra jobb, Martin. Tack. Tack. Det är löst lite fortfarande. Nu ska vi se. Det är full sopning. Linjen är väl inte så dum. Får de in den på blått trå. Ser lite lös ut. Ja, inte dumt spelat alls. Men det är nog så att halva sten syns ändå. När Christian Lindström ska spela sin sista sten. Och då är det ju för att stänga matchen om de gör den. Ledning 5-2 alltså. Vilket jag tror är sista. Jag har fortfarande lite svårt att räkna. Han tänker försöka sprätta bort den. De håller rent. Så är det full sop. Då är den ganska nära garden. Nej då, han touchar i garden och då blir den stulen poäng till Övik. Då är det 5-3. Då lär vi få ytterligare en omgång. Ja, en snygg dragning av Nordström där på sista sten som ger dem ett lite hopp.
Och kommer ligga med bilden ute.